Hej allesammans och vad underbart att höra att så många är med oss denna kväll när vi har en författarträff. Och det är ju inte så underligt med de spännande personerna som vi har bjudit in ikväll. Vi är väldigt glada och stolta över dessa förstås fyra författare som ni snart ska få träffa. Och jag är väldigt glad och stolt också över att vi har lyckats under 1,5 år nu snart hålla våra webbinarier där vi får med oss fler och fler, och det är många nu som har blivit digitala som inte var det när pandemin bröt ut. Så någonting gott har det kommit ut av den i alla fall. Vi tvingades ju att lära oss hur man kan vara med på den här typen av träffar och möten. Och det är underbart att träffas IRL på riktigt, visst är det det. Och det har vi alla längtat efter och saknat. Och nu får vi ju det igen. Vilken glädje, vilken lycka. Men det betyder inte att vi tänker sluta med, som ni märker, våra webbinarier, utan vi tänker faktiskt bjuda på både och även på hybridmöten framöver. Och det kan ju vara spännande att blicka framåt och tänka hur ser utvecklingen och framtiden ut. Ja, ikväll som sagt så är det författare, och det är väl det som är så underbart när hösten kommer. Att man kan sitta vid brasan eller någon annanstans där det är skönt och underbart och njuta av så många härliga böcker. Man kan lyssna på böcker och man kan läsa förstås. Vi har ikväll bjudit in Kristina Olsson och Fredrik Lindström och Hedvig Söderlund och Vivica Sten. Så jag vill hälsa er alla i denna kvartett mycket, mycket varmt välkomna. Så kul att ha er här idag. Hösten är ju i regel en väldigt, har jag lärt mig under åren, för vi har ju gjort några sådana här, ska ni veta, kryssningar med författare och också haft flera författarträffar på det här sättet tidigare. Eller också på riktigt så att säga livemöten. Men att det är en väldigt busy period för författarna. Ofta så är man ju på bokmässan och den har ju redan passerat. Var det några av er som var där kanske? Jag var där. Jag med. Du med? Okej. Okay. Se Kristina. Vi tänkte börja med Kristina, eller jag tänkte börja med att vända mig till dig idag. Så att vi tar en och en av våra gäster och så får man berätta lite om just den aktuella bok som nu ligger snart på diskarna eller som snart finns ute i bokhandeln eller snart finns att beställa på nätet och eller som redan finns. Man kan givetvis berätta om annat också, men i ditt fall Kristina så har jag läst på, så jag vet att du och Vivica, ni har ju det gemensamt att ni har bytt så att säga, du kan ju berätta själv, vad är det du har bytt egentligen? Du har sadlat om ifrån en hjälte till en ny hjälte. Och denna hjälte som är den nya, han har ett fantastiskt namn, nämligen August Strindberg. Ja. Det tycker jag är så häftigt. Men jag tyckte också det var lite coolt. Jag kan säga att jag bytte universum, jag tror det var det ordet du sökte. Ja. Det är min tredje serie jag är inne på. Och nya delen kom om några veckor, men första delen, det var den som såg ut så här. Har jag. Det blev spegelvänt, men... Så det är mitt nya universum och jag är jättekär i mitt universum och i August Strindberg. Så vi kan tillägga, det är inte en historisk roman utan han bara fick det namnet. Visst är det skumt? Ja, för du, jag vet att du har som ditt universum nu så är det Bohuslän. Exakt. Ja. Och är du uppvuxen där? Är det det som gör att du har valt denna ljuvliga plats som du är helt bedårad av tydligen, eller? Nej, nej. Jag försöker claima det här lite ändå. Jag har faktiskt ett bildbevis här. Titta. Jaha. Mm-hmm. Den lilla paven där, ja. Hon som är minst, det är jag. Okay. Och så är det mina äldre syskon som motvilligt har några av dem, jag har fler syskon, som har gett sig tillstånd att jag får visa den här om tidigt 80-tal. Det är taget hos min farmor och farfar. De hade sommarhus på något som heter Hovenäset som ligger i Bohuslän. Ah. Och där hade de hus 1987. Så jag var 8 när de sålde det. Ingen i släkten medan jag blev förtvivlad. Min mammas bestämda minne av den här platsen är att det alltid regnade och det alltid blåste.
Och jag var så här, nej, jag visste i att de mager är där man känner mest. Att, nej, men jag tyckte väldigt mycket om att vara där som barn. Och så jagade det här mig. Så att som vuxen i 30-årsåldern så kände jag, jag måste tillbaka. Jag måste kolla om jag är så kär i den här platsen som jag vill tro att jag var som barn och fortfarande är. Och så kom jag dit och bara älskade att vara där. Det är som en spelplats för att begå mord. Det kan man ifrågasätta förstås, eller brott överhuvudtaget. Brott, ja. Men jag har ju spänningen i blodet på det sättet. Lite spänningssökande men också litterärt, att jag tycker om spänning. Skriver både för barn och vuxna och det rör sig gärna åt det hållet. Så när jag kom till den här platsen så bara tänkte jag, det som är idealiskt men något så vackert är ju att det finns någonting att, hur ska jag uttrycka det här då, att inte ta sönder men... Jag tycker inte det är så spännande att läsa om en plats där allting redan har fallerat. Där det präglas av enorma svårigheter och ingenting är vackert och alla är olyckliga. Och så ovanpå det kommer det ett kriminaldrama. Det, för mig funkar inte det. Jag vill ha de här kontrasterna. Ja. Att det ska vara jättevackert och jätteljust. Och så händer det någonting som blir lite obehagligt. Det jag tänkte när jag började skriva första Strindberg-läckan var att... Alltså jag hade skrivit så enormt... Stora berättelser innan, inte nödvändigtvis de längsta berättelserna, men stort. Alltså det var konspirationer, det var seriemord, det var, ja, det hände väldigt mycket. Mm. Jag tänkte att, men det passar inte riktigt. Också rent trovärdighetsmässigt, det bor 200 personer på Hovenäset, hur många av dem kan vara seriemördare? Alltså det skulle inte funka statistiskt. Nej. Och det känns inte så roligt heller. Så tänkte jag, nu vill jag skriva om något som man känner som läsare, det här skulle kunna hända. Och också att det handlar ännu mer om karaktärerna, om de här personerna som vi möter i berättelserna. Det handlar om August, det handlar om polisen Maria, det är navet. Och sen byter jag ut brotten då, så det är fristående böcker. Men då vill jag också ha lite feelgood och mycket kärlek. Jag hade hungrat efter det i mina böcker. Jag var alltid så jäkla olyckliga jämt. Men här blir det nu lycka och kärlek. Ja, det är salta vindar och fantastiskt väder. Okej, det är det inte i sig, men det regnar lite. Men det blir kärlek och det blir... Jag försökte hitta lite roligare underton. Och också att uppehålla mig mer i vissa diskussioner, i vissa scener. För jag hade så jäkla kul när jag skrev. Jag tyckte att det här var stort för mig. Det var... En häftig upplevelse att gå in i Strindbergs värld. Mm. Och han är jag ju liksom också kär i. Men den här titeln, isbrytare. Ja. Är det så att säga på riktigt? Eller är det en vad ska vi kalla det för? En allegori? Bildligt skulle jag säga. Bildligt, och ja. Den ska man inte prata för mycket om, den bilden. För då tar man sönder lite deckargåtan. Så. Ja, okay. Men det finns, precis som i Stormvakt. Som jag då byggde kring temat storm egentligen, att det händer otroligt mycket i ett antal ganska stillsamma själars liv. Och de har mycket att slå vakt om. Så i isbrytare finns också den här dubbla betydelsen. Vi är i ett väldigt vinterklätt, vackert Bohuslän. För mig var det något nytt. Jag hade aldrig sett Bohuslän i vinterskrud. Aldrig. Nej. Och så kom jag dit i februari i år, för då hade jag börjat skriva redan. Och så bara, det var så vackert. Alltså ni som inte varit i Bohuslän på vintern, bara Kungshamn. En second hand butik som han har... Ja, han var en duktig finansman, så att finanserna har funkat, men allting annat har varit ganska pissigt i augusti. Så han behöver en ny start. Och när vi möter de isbrytare så är det vinter. Han är lycklig. Han är ganska, jo, men det får vi säga att han är. I alla fall ungefär 20 sidor in i boken. För sen brinner hans sjöbod ner. Vilket startskottet på. Ja, det går att säga att det är bara... Alltså allt med materiellt går ju att återställa någonstans. Men han tyckte, jaha, vid januari i början av året är det så här detta år ska se ut. Mm. Han sadlar om, precis som du, tänker jag då. Just det. Jag ser en parallell här. Du har ju haft ett annat liv innan du blev författare på heltid och bestseller, säljer böcker över hela världen skulle jag säga till, vad är det? Hur många språk över. Är du över? 30 länder, ja. 30-tal språk är det nu. Ja. Fantastiskt. Och barnboksförfattare också. Och barnboksförfattare. Det är sant. Jag jobbade på Säpo innan. Just det. Det var
ja, parallellen till August är väl att det var på ytan ett så kallat bra jobb. Men jag var inte särskilt lycklig där. Så var det. Nej. Men nu är du lycklig. Nu är jag lycklig. Och nu är jag framförallt lycklig när pandemin är över. Ja, och jag skriver förklart. Tredje delen av August. Alltså det är ju kul att gå in i en icke-verklighet som ju är det vi skapar. Och sen tillbaka till sin egen verklighet. Och då ska man ju trivas där. Och det gör jag bättre som författare faktiskt. Ja. Och du, den här boken, den är inte ute ännu, så vi har ju kvällens smygpremiär inför det som komma skall. Så att den kommer ut när då? I november? Den kommer första veckan i november. Den kommer lagom till det här förhoppningsvis fina vintervädret, tänker jag. Mm. Och då kan man ju bulla upp med en isbrytare. Nu när jag säger titeln högt, det låter ju... Ja, men den förpliktiga kan vi säga. Den kan fungera som isbrytare. Ja, den kan binda ihop människor och ge, nu har du givit oss samtalsämne så att nu finns det en hel del trådar att plocka upp här. Exakt. Från din bok på isbrytaren. Och du har också precis det här med barnbok då, det får vi ju inte glömma heller. Det finns ju barn och barnbarn i familjerna, alla har vi det. Berätta lite kort om det då. Det har precis kommit en sån också. Ja, jag har skrivit för 9-12 i flera år. Och nu ville jag gå ner i åldern till 6-9 beroende på läsmognad. Så det, om man säger Lasse-Maja-läsarna, då är det första boken har precis kommit ut. Den heter Spökbyrån. Barnen i boken är faktiskt döpt efter min farmor och farfar. Det var ren slump. Jag satt och berättade om boken på ett möte på förlaget och säger min förläggare, vad heter barnen? Och jag är lite känd för att jag skriver så många böcker så jag minns inte alltid vad karaktärerna heter. Tänkte, nu kan jag inte, måste jag sluta med det här? Så jag bara, tänkte jag få säga två namn som jag definitivt kommer att komma ihåg. Ja. Då hade jag precis varit på ett möte i samma hus om vuxenboken och då hade jag pratat om farmor och farfar och kopplingen till den boken. Så då hör jag mig själv säga, de heter Elsa och Kalle. Ja. Det heter farmor och farfar. Och det funkar jättebra så tillvida att jag fortfarande naturligtvis minns att min farmor och farfar hette Elsa och Kalle. Minns jag då att jag döpt barnen till efter min farmor och pappa. Den är mer tveksam. Men hittills har jag kommit ihåg det. Så att det har funkat ganska bra. Men då, Spökbyrån, dit kom man. Det är en akutmottagning för spökerier. Spökbyrån? Ja, men det är inte så här otäckt för barn. De gillar med det otäckt. Men det handlar om att spöket spökar för att det behöver hjälp. Och det är svårt om man inte kan kommunicera riktigt med de levande. Så då är Elsa och Kalle där och hjälper till. Så ibland är det läskigt, men det är mer klurigt också. Så. Ja, vad roligt. Ja, men här har vi två godbitar att ta fasta på då. Det är Isbrytaren och Spökbyrån av Kristina. Sån, fantastiskt. Du, ja, men vi ska inte tappa dig, utan tanken är att ni alla är kvar och vi pratar tillsammans om en stund. Men då ska vi träffa... Tack så länge, säger jag till dig. Tack själv. Och så träffar vi Hedvig nu, Hedvig Söderlund, som ju har en bok som är helt annorlunda. Det handlar om att du, jag ska berätta kort, att du är ju minnesforskare. Det stämmer. Och jag läste på och vet att du, precis när du skulle bli professor så hade du bränt ut dig. Det var ju inte så bra timing. Eller det blev lite tokigt där, men det var jobbigt kanske med alla studier och alla avhandlingar och allting som skulle skrivas. Eller hur var det? Vad var det som gjorde att just hjärnforskaren, som man ju får kalla dig, eller hur? Självklart. Ja. Psykolog? Nej, jag är inte psykolog, men jag är hjärnforskare. Jag läser psykologi, mycket psykologi. Mm. Ja. Jag kan Freud. Freud. Okej, okay. Ja. Ja, vi tar Freud sen. Ja. Men i alla fall, vad var det nu som gjorde att det... Vad hände? Hur hände det sig? Just det. Jo, jag hade haft otroligt mycket på jobbet. Som sagt, som forskare, professor i psykologi. Ja, förlåt, det sa. Ja, du ser, jag har inget minne längre. Som sagt, forskare i psykologi, jag hade min egen grupp med flera doktorander och forskningsassistenter och så som hjälpte till. Och jag hade huvudansvaret för alla de här doktoranderna. Då ska man se till att de disputerar i tid, att studierna blir klara och allt det där. Jag ska även söka anslag och eftersom jag håller på med hjärnforskning, det kostar väldigt mycket att köra såna här magnetresonansstudier för att se på hjärnans aktivitet och hur den ser ut. Så måste ha stora anslag
Och så hade jag också en massa undervisning som min arbetsgivare la på mig. Sen hade jag väldigt mycket på hemmafronten. Mina föräldrar är lite äldre. Pappa gick bort förra året. Och de hade olika fysiska, ja, de hade olika åkommor helt enkelt. Olika sjuka på olika sätt. Och jag tog hand väldigt, väldigt mycket om dem. Och sen hade jag också en arbetsgivare som inte var särskilt förstående för det här med att jag hade mycket på hemmafronten. Så trots att jag bad om en lättnad, till exempel i undervisningen och så, så lyssnade de inte på det. Så en dag så sa det pang när jag gick på Fleminggatan här på Kungsholmen och pratade i telefon. Och min kusin frågade mig hur det var, hur läget var. Och jag bara började storgråta. För det var liksom verkligen den där... Ni vet den här Monty Python-sketchen med chokladen, den här stora, stora herren som erbjuds en tunn skiva choklad. Och han säger nej, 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 jag är full. Jag är inte full, jag är mätt, jag är mätt. Ja. Men till sist tar han den och då bara puff, exploderar han. Ja. Så var det. Och så då, du föll samman helt enkelt? Det får man säga, det får man säga. Och då var det min kusin som sa att jag måste sjukskriva mig. Och det här är väldigt typiskt för folk som får utmattningssyndrom. Man vill inte, alltså man har så många åtaganden och man tycker att det är så viktigt och att ingen kan klara sig utan en. Vilket låter lite självgott kanske, så där lite grann. Och sen var jag tillbaka ett halvår ungefär och sen gick jag in i väggen igen och var borta än en gång. Och den gången så fick jag genomgå en behandling för det här på utmattningscentralen, vill jag på att säga. Hör ni vad jag håller på? Finns och stressmottagningen det? Heter den. Stressmottagningen. Stressmottagningen i Stockholm. Mm. Och jag pratar på lite, är det okej? Ja, jag tänkte bara innan du går berätta. Mer på djupet så vet jag att du har förberett, eller vi har pratat om att det vore intressant och få med oss våra lyssnare lite mer aktivt. Och det betyder att vi kan ställa några enkätfrågor, tänkte vi, eller hur Hedvig? Absolut, absolut. Alltså ja. Det är ju fånigt nog så är det lite personligt det här med utmattningssyndrom. Jag kände i början att jag inte ville berätta det för folk. För det finns lite av en fördom att det är folk som är svaga och bräckliga och så där. Fast det är man känner att man misslyckas. Man känner sig misslyckad, man skäms. Ja. Men det här är faktum är att det är precis tvärtom. Men hur som, jag säger det eftersom jag tänkte säga att vi gärna kan fråga om det är någon som har drabbats av utmattningssyndrom eller om de känner någon. Och som sagt, det är lite personligt så jag vet inte om folk vill svara på det. Men... Vi ställer första frågan då så gör vi det. Absolut. Och den lyder... Har du eller någon i din närhet drabbats av utmattningssyndrom? Jag har inte formulerat det exakt så, men ungefär. Ja. Och då får man trycka ja eller nej. Och Anette kan berätta för oss hur staplarna ser ut. Oj. Jag tror att du Hedvig ser. Jag ser dem. Jag är chockad, men ändå inte. Berätta vad jag som inte ser. Ja. Berätta vad alltså, ser du? I nuläget är det en fjärdedel, eller förlåt, det är tre fjärdedelar, alltså det är cirka 70%, förlåt. Det är cirka 70% som säger ja. Oj. Alltså jag får nästan rysningar här. Det, oj. Inte för att jag blir glad. Men... Nej, jag skulle säga det. Vi blir inte glada. Det ska ni inte tro. Vi blir bekymrade. Bekymrade och, ja. Nu har den gått ner till 64. Ja, men det ligger ändå. Alltså majoriteten svarar ja. Och faktum är, alltså jag blir på sätt och vis inte förvånad. För att det här drabbar väldigt många kvinnor i synnerhet. Mm. Och det här, pratar jag på lite, förlåt. Ja, varsågod, prata på. Jo, nej men ordet är ditt. Ja, då gör jag det. Ja, men då gör jag det. Som sagt, den här boken har jag alltså skrivit, nu ska vi se, Den utbrända hjärnforskaren. Och i den pratar jag om mina egna erfarenheter av utmattningssyndrom. Lite grann om min historia. Jag pratar om olika fakta. Jag tar upp statistik från till exempel Folkhälsomyndigheten, olika studier, men även lite så här populärkultur. Och jag citerar DN och Matilda, vad heter nu, den här klubben. Jag hade ingen aning, för jag har inte själv studerat utmattningssyndrom och jag kände inte alls till det. Så det var någonting jag ville ta reda på med tanke på hur dåligt minne jag hade. Det var liksom verkligen så här teflon, ni vet, att inget fastnar. Och jag var väldigt lätt irriterad. Och, jag hade... och då har du en ny enkätfråga. Har jag det? Men jag hjälper dig lite här Hedvig. Vilket ska vi ta? Du har en fråga till exempel. Har du ett bra minne? Det var det som vi tänkte. När du nu pratar om minnet. Tack snälla mig. Jag... Nej men självklart. Jag bara haka på där. Jag vet ja, gör det. Mm.
Ja, men toppen, toppen. Så det var en sak jag ville kolla upp. En annan sak som jag tänkte väldigt mycket på, som sagt, vi var bara kvinnor i min grupp. Jag såg bara kvinnor praktiskt taget i eventrummet. Och jag tänkte så här, men vad beror det på att vi är så, att det mest drabbar kvinnor? Mm. Och det man brukar säga rent klassiskt eller historiskt, det är att kvinnor i mycket större utsträckning än män dubbelarbetar. Alltså har hand om hem, barn och hushåll än män. Mm. I heterosexuella relationer, ska jag tillägga. Mm. Men jag hade inte det där. Jag hade inte man och jag hade hus, men jag hade inte barn. Men man kan bli utbränd ändå. Föräldrar hade du. Föräldrar, jag vet. Mm. Och då man blir som barn när man blir äldre. Mm. Ja, i alla fall. Sen en annan förklaring som man har lagt fram förut, det är något som kallas för prestationsprinsessan. Och det här tyckte jag för det första otroligt nedlåtande term. Men det handlar om i alla fall att kvinnor, en del kvinnor har dålig självkänsla. Och för att kompensera för den här så vill de prestera väldigt väl. Hemma, på jobbet, vara en bra fru etc. Ja, jag tycker som sagt, jag gillar inte den förklaringen alls. Och jag tänker så här, kvinnor kan väl också vilja ha en karriär och göra bra ifrån sig på jobbet. Män kallas inte för prestationsprinsar när de presterar väl. Ja. Vi får höra med Fredrik sen om han är en prestationsprins. Ja. Nej, men så de här förklaringarna, jag var inte nöjd med dem. Utan jag ville, de var en slags omedveten bias, implicit bias, alltså en slags omedveten inställning eller tyckande attityd att kvinnor är lite mindre värda än män. Och det är ju inte något som folk tänker så här medvetet och för att vara elaka. Men det hänger kvar. Det hänger kvar sen förr när männen var de som hade makten. Och det här påverkar oss i vardagen, på jobbet, i vården, i skolan, överallt. Som till exempel då på arbetsplatsen. Där har man sett att när när man skickar samma CV med två olika namn, en manligt namn och ett kvinnligt namn till en arbetsgivare, ja men då tycker de att mannen är lite bättre. Han ska dessutom ha lite mer betalt och de vill hellre vara mentor åt mannen än åt kvinnan. Och det här får ju enorma konsekvenser för kvinnor. Hur gick det med den här enkätfrågan? Har man tryckt på den nu? Är det några som har tryckt ja eller nej? Eller? Ja, det är cirka 2/3 svarar att de har ett bra minne. Det var ju underbart att höra. Grattis alla. Det var glädjande. Ja, men... Vad kul, då är jag med i den där minoriteten. Ja, men... Nej. Ja. Det varierar kan jag säga. Och det är intressant, för det kan ju du förklara varför det varierar. Absolut. Varför är det så att... Ja, det är väl nästa enkätfråga tror jag som har att göra med det, va? Jag frågade om folk märker ett samband mellan om de sover dåligt en natt, påverkar det här deras minne? Eller fungerar de ungefär som vanligt? Nu ska vi se. Ja, men precis så. Just det, när du sovit dåligt eller är stressad får du sämre minne. Och jag ställde den frågan för att illustrera lite grann hur utmattningssyndrom byggs upp långsamt över tid och hur det egentligen får effekter i hjärnan. För utmattningssyndrom på sätt och vis är lite nästan som en lång ackumulerad sömnbrist. Och de effekter man bara kan föreställa sig att det får på kroppen. Ja, här är det 80... När man har sovit illa eller är dåligt eller lite av någon anledning. Det kan ju vara en resa med tidsskillnad eller något sånt. Just tidigare det. I alla fall. Just det. Var det väl så. Att då blir minnet markant mycket sämre. Helt och klart. Vad, jag menar, kan man säga, kan man sova, kan man ta igen det? Alltså det som har ju hänt så att säga. Alltså du kan inte koda in det i efterhand i minnet. Därför att du kommer inte ihåg vad du ska koda in så att säga. Nej. Men däremot själva minnesfunktionen i sig. När vi sover på natten så förstärks minnet. Och det som har hänt under dagen förstärks i vår hjärna så att säga. Så att vi minns det bättre. Och vi sorterar bort sådana minnen som är oviktiga. Som vi inte behöver. Så på så sätt minnet i sig kan liksom stärkas. Men vissa händelser kanske man ändå inte kommer ihåg. Mm. Så skulle jag säga. Ja, nej men överlag i alla fall den här boken, den innehåller dels förstås vad utmattningssyndrom är. Mm. Jag pratar om vilka det är som drabbas. Mm. Naturligtvis vad som händer i hjärnan. Mm. Och sen går jag också igenom olika myter om utmattningssyndrom och förklarar vad det är egentligen som gäller. Till exempel en sak, en del personer pratar fortfarande om utmattningsdepression.
Men utmattningssyndrom är inte depression på något sätt. Man har sett att hjärnorna ser olika ut och man svarar olika på antidepressiva och så vidare och så vidare. Så det är ett exempel på en sån myt. Mm. Och sen har jag som sagt det stora avsnittet om det här med män och kvinnor. Och hur kvinnor har olika typer av hinder i sina liv eller svårigheter. Ja. Ja. Men du ger boken verktyg för dem? Eller? Så jag hade var fyra grejer och den sista för att avsluta på en positive note så att säga. Mm. Så är det just det. Jag pratar om vägen framåt och hur man ska må bättre. Och då är det å ena sidan olika sätt att försöka minska stressen. Och det är ju viktigt att minska stressen för att hjärnan ska få ro att läka. Men också för att hjärnan ska få ro att öka på takten av neurogenes igen. Neurogenes, om man till exempel ska få dopamin, adrenalin, serotonin och så vidare. Till exempel pratar jag om naturens läkande krafter och skogen och skogsbad. Och så dans och musik, saker som man gillar helt enkelt och mår bra av, kommer göra att hjärnan så småningom får läka. Ja, men det låter ju helt, helt underbart. Vilken bok, innehållsrik och väldigt viktig förstås. Jag menar, det är ju hemskt att konstatera hur många av oss som lever i en alltför snabb takt, både på arbetet och sen är det ju så många som, och så mycket som man vill göra hela tiden. I alla fall har jag kommit sedan några år i en fas där jag tycker att jag måste hinna med så mycket som möjligt innan det är för sent. Och det kan bli lite stressigt det också. Absolut. Man vill hinna med allt och alla, närmaste släkten och familjen och vännerna. Men all kultur och allt underbart och ta del av allt som händer. Och samtidigt prestera. Och det där är väl inte för presterandets skull utan för att det känns angeläget. Absolut. Och det som är viktigt att komma ihåg, det är ju inte aktiviteterna i sig som är problemet, att man gör mycket saker, utan det är att man måste ha tid för återhämtning. Har man tid för återhämtning efter varje aktivitet eller efter flera aktiviteter, då löper man inte alls samma risk att få utmattningssyndrom. Så länge man får tid att vila och återhämta sig så kan man självklart göra så mycket man vill. Ja, nyckeln är återhämtning. Nyckeln är återhämtning. Minsann. Ja, tack. Då säger jag igen, hallå där Fredrik. Hallå, hallå. Hej. Du hör mig nu i alla fall. Alldeles utmärkt. Ja, vad underbart. Mm. Vi är jätteglada att du kunde vara med trots att du väl är ute på en turné egentligen. Ja, jag har inte börjat riktigt, men det ska snart. Den har varit vilande sedan i mars 2020, som ni, av välkända skäl. Ja, berätta om den här turnén. Det är en föreställning som heter Mänskligheten som jag hann spela han började turnén också, men jag spelade den i Stockholm under 2019 blir det väl, och sen så började jag turnera med den och sen blev det ju stopp. Den heter då Mänskligheten och den handlar inte om alla människor på jorden utan den handlar om egenskapen mänsklighet, alltså vad jag har min utgångspunkt lite grann i vad vi att man tittar på historien så är det alltid så att vi kan skratta gott åt vad man trodde förr om hur människan fungerade och man trott om saker och ting liksom att, som vi kan tycka är lite komiska idag. Bland annat så trodde man till exempel på 1800-talet att en människa inte kunde färdas i högre hastighet än 18 km i timmen för då skulle alla inälvor slitas ur kroppen så att säga. Och för att inte tala om vad man trodde om häxor och sånt där på 1600-talet och så vidare. Jag tror att man kommer skratta väldigt gott åt oss i framtiden, vad vi trodde om oss själva. Därför jag tror inte att vi riktigt vågar närma oss sanningen. Vi har nog också en ganska idealiserad och förvrängd bild av oss själva. Och jag pratar då väldigt mycket om det här med känsla och förnuft. Vi lever i en värld där vi påstår att människan är en förnuftig och rationell varelse. I själva verket så styrs vi i en väldigt, väldigt hög utsträckning av våra känslor. Och det är ingenting som är överraskande för någon i forskningen, så fungerar alla levande. Vad härligt att du säger det. Vad härligt att du säger det. Jag har hävdat det länge, att det är så det är. Det är en av mina stora käpphästar, om vi säger så. Men det är också ett roligt ämne att prata om, därför att man kan prata om hur människor beter sig när de går och handlar och när de går på lägenhetsvisning och
andra sådana här saker där vi tror att vi är rationella och då i sådana fall borde ägna oss åt eventuella radonhalter och rörstamsbyten och trossbottnar och sådana här saker. Men i själva verket så lallar vi in där och känner doften av bullbak och tittar om det finns champagne i kylen, så vill vi lägga 7 miljoner på några flaskor champagne som inte ens ingår i köpet. Så därför att vi tror att vi kan köpa oss ett helt nytt liv, och det tror vi naturligtvis inte, men det känns så. Och det där blir intressant att studera oss människor, det är känslorna som fattar besluten. Förnuftet får liksom hänga på och vara lite så där rådgivare eller lite allt och allo, eller vara med och coacha lite möjligen. Men det är känslorna som då checkar man väl av med förnuftet ändå? Man gör det, men vår föreställning så säger om att vi är rationella och det är därför vi gör förnuftiga saker. Vi är rädda. Det är därför vi gör förnuftiga saker. Förnuftet är som en coach. Alltså vi har den här främre pannloben som inte andra djur har, där vi kan föreställa oss hur saker och ting blir imorgon. Då kan man, och i längre i framtiden. Och då är det ju så här att vi kan till exempel tänka oss att det skulle vara ganska obehagligt att bli fattig som pensionär. Och dels ha ont om mat och ha ont om möjligheter att leva. Och det kan också innebära att vi får svårt med vänner och sånt där, om vi inte kan betala för oss eller följa med ut och äta eller åka på någon semester eller någonting. Så därför finns det ganska goda skäl för oss att undvika en fattig ålderdom, och därför så pensionssparar vi. Men om vi liksom går in och tittar på orsakerna till det, så gör vi det kanske inte så mycket. Vi har en konsult här inne som säger att om du gör det här och det här så kommer du slippa en massa jobbiga saker i framtiden. Men det är rädslorna för att få en jobbig ålderdom som fattar beslutet. Men hur förklarar man, eller vad tycker du att förklaringen är då till de här som vi säger ibland om människor, att ja, men han eller hon är ju känslokall, och ja, den här personen är som en robot. Jag tror att det handlar väldigt mycket om vad man visar utåt, vad man signalerar. Jag tror, alltså, känslokall kan man inte, alltså kall kan man ju vara. Det finns ju olika sorters känslor, alla känslor är inte varma. Nej. Så, att det, så är det ju. Men det är ju så att även de människor som är som vi uppfattar som väldigt avskärmade och asociala och så vidare, de är ju lika styrda av sina känslor som vi är, men de har kanske då känslor som kräver ett mycket högre, att de skyddar sig, protektion så att säga mot omgivningen, för att det är så jobbigt att ha olika typer av sociala såna här sociala interaktioner av olika slag. Okej, ja. Men du, ja, förutom då att vad kallar man det då? Det är ju inte stå uppare direkt, utan du är... Nej, men det är en show kan man säga. Alltså, det är en föreställning, det är en humorföreställning. En one man show. Stå upp, ja, det är en enmansföreställning, ja. Så att säga. Det är humor och djupa analyser i ett och samma. Det är lite av min specialitet kan man väl säga. Mm. Ja, men det är ju underbart, för det betyder att flera orter kommer vi kunna njuta av dig då och din filosofi. Lite överallt måste jag säga. Ja, och det var ju roligt det här med att alla har en vad heter det, aktuell bok. Jag har ju inte det, men jag har ju en bok som är ständigt aktuell skulle jag vilja säga, som jag jobbade på i kanske 5-6 år innan den kom ut för 1,5 år sedan, som heter Svenska dialekter. Ja. Och den är ju ständigt aktuell på det viset att det här med dialekter är ju någonting som folk pratar och så vidare. 100 svenska dialekter heter den, och det är ju då sån här ljudbok som man kan lyssna på. Så att vi har spelat in människor. Det var roligt för en del som frågade mig så här: är det du själv som här med alla dialekterna? Nej, där tror jag de har överskattat mig lite också. Det klarar inte ens du. Nej, och jag tror inte jag skulle betraktas som en seriös forskare om jag gick in och härmade olika dialekter. Utan det har vi intervjuat olika människor runt om i landet, och det har varit väldigt intressant. Men jag tycker det är väldigt kul att komma ut och prata också om dialekter. Jag gör det ganska mycket därför att människor frågar ju mig väldigt ofta så här: varför finns det dialekter överhuvudtaget? Och det är en ganska rolig fråga, därför att dialekterna är faktiskt äldre än språket.
den som studerar djur av olika slag kan konstatera att dialekter, det finns såväl hos blåvalar som småfåglar och alla möjliga djurarter däremellan. Det kan vi nog räkna med, att i princip alla däggdjur har någon slags dialekter. Och vad, ja, men då skulle det? Jag säga att alla har någon slags språk, men du menar du, nej, att det är fel det att de säga inte. Det då? Nej, de har inte språk, nej. Är någonting annat. De har, djur kan inte ha språk i den meningen, för språk, nej, är så en avancerad typ av kommunikation, aha, där ljuden inte har en egen betydelse. Alltså, nej, djur har, men det här nu är jag knastertorr. Djur, läten. Djur har läten och de har signalsystem. De kan kommunicera. Mm. Men i de här lätena, och människan har också ett läte. Det här är, ja, något som vi inte tänker på. Är det någon som har funderat på vad människan, hur vi skulle ha låtit om vi inte hade uppfunnit språket? Det kan jag berätta för er. Det hör ni dagligen när ni hör någon ska hålla ett seminarium och inte vet vad de ska säga, eller någon som inte letar efter ord. Då säger människor så här. Det är ett blandljud mitt emellan E, Ö och U ungefär. Och det är så en människa låter när vi låter, ja, rakt ut utan att forma en speciell vokal. Och det är inte särskilt långt från våra närmsta släktingar, schimpanserna, som låter. Det här är alltså människans läte. Och då kan vi tänka oss att i lätet hos andra djurarter, en blåval kan liksom höra på andra blåvalar om den kommer från samma område eller om den kommer bort ifrån någonstans. Och det här använder djuren som sexuell selektion, så att man undviker att para sig helt enkelt med de som har samma dialekt som man själv har. Det gör man. I djurvärlden har det här en väldigt viktig funktion för att undvika inavel. Ja, men där ser vi inga paralleller med oss människor. Det, det finns nog en liten parallell då, skulle jag säga. Mm. Även om den inte är lika generell. Men alltså, visst kan folk tycka så här att det är lite sexigt med det där. Han pratar norrländska, han känns jävligt trygg och skön och så där. Eller någon som har en liten intressant fransk brytning eller någon sån här accent eller så. Där kan folk tycka är lite pirrigt. Och ja. Så att det kan nog finnas ett grad av det. Jag tycker själv till exempel att småländska är ganska sexigt på kvinnor. Aha. Jag är ju heterosexuell. Han pratar så här lite rejäla och så här helig. Kommer och lagar kroppkaka och månar om och har lingonsylt och sånt där. Härligt. Men du menar att, jag menar, jag förstår att jag tycker också att vissa dialekter eller vissa språk är mer sexiga, som franskan, än andra språk. Men eller hur? Det håller jag med om. Men däremot skulle jag ju inte säga att jag undviker stockholmare bara för att de låter kanske som jag. Eller? Nej, men här, nej, det förstår jag. Nej, det är så inte. För så här kan du tänka att djur, de har inte så mycket att gå på när det gäller den sexuella selektionen. Om de får kon på en blåval eller en grön, vad heter det, jag är inte så bra på småfåglar, en talgoxe eller något sånt, så kanske det inte finns så himla mycket. Medan människan har då utvecklat väldigt mycket, och det är ju väldigt många forskare som tror att mycket av det vi håller på med också är ett slags sexuell selektion, att vi gör saker och ting för att visa upp oss för varandra och visa våra färdigheter. Alltså att vi ska inte gå in på det här, men det finns mycket mer för en människa att ta reda på. Så att framförallt så kan vi ju väldigt lätt ta reda på att en människa som har samma dialekt som vi, kanske vi inte är särskilt nära släkt med. Va? Och okay. då faller ju den biten balmare. Så att säga. Över hela landet så anser människor att en person som pratar stockholmska på något sätt så här, och den är alltid lite dryg, lite, det har inte med själva uttalet att göra, utan det har med attityden att göra. En person som pratar så här, den ser ner på alla andra människor. Jag tycker att folk ute i landet är bönder eller spännande. Jo, nej, men nollåttor är inte så väl omtyckta. Nej, nej. Men om du frågar människor, vad kommer det sig att den här dialekten låter stöddig? Då kan de säga så här, det är det här lite nasala, eller det är lite det här, eller något sånt där. De försöker peka ut någonting. Förr i världen, det är inte så vanligt nu längre, men äldre stockholmare fortfarande skilde inte på E och E. Då tyckte man att det där med att säga reven och lesa och sånt där, det var lätt väldigt stödigt. Men det intressanta är att det har ingenting med det att göra. Precis samma ljud som kan låta stödiga i ett språk kan uppfattas som boniga i ett annat språk. I alla länder så tycker man att huvudstadsbefolkningen låter stöddig. Mm. Oavsett hur dialekten låter. I Spanien läffar man ju i Madrid till exempel. Ja. Du vet, det tycker ju inte vi låter stödigt, men det kan man tycka låter stödigt för att det är liksom gaspråk och så vidare. Och så att det här, då kan ni föreställa er att hade Karlstad varit Sveriges huvudstad, då hade vi tyckt att det här var den stöddigaste dialekten man kunde prata med i svenska. Och då hade jag sagt, du stöddade, inte så förbannat du
jag vill inte hålla på att låta så dyg och så där. Och när jag menar inte, jag bara kan inte hjälpa uppfödd här. Så det är liksom, det ligger i betraktarens öra. Vi läser in mer information än vad som finns i det hela. För att dialekten berättar ju någonting, precis som djuren, så berättar den lite för andra människor var vi kommer ifrån. Eller hur? Men det är intressant tycker jag det här med dialekter, för numera så är det ju någonting som man nästan stoltserar med att man har en dialekt. Medan om man tänker sig till exempel public service journalister som då i tv och radio för 20 år sedan, då skulle man ju då försöka ta bort dialekter där de fanns för att man ska tala rikssvenska. Ja. Så är det, så är det. Den där utvecklingen har, den har vänt. Alltså fortfarande på 60-70-talet så kunde det vara förbjudet för skolbarn att prata sin dialekt på skolgården eller i skolan och såna här saker. På 80-talet så kom de första genombrotten för att man fick prata dialekt i nyhetssändningar och såna här saker. Och sen har det blivit en islossning. Men det har också lite grann att göra med att idag är det färre och färre som pratar dialekt, och då blir dialekten också lite mer exklusiv. Så att det händer lite saker. Men jag tänkte för att återkoppla lite till det som Hedvig sa, det här med kvinnor. Alltså vi kan ju se att kvinnor pratar tyvärr mycket mindre dialekt än vad män gör. Kvinnor känner sig mycket mer pressade att ändra sitt språk och att prata mer korrekt. Om man tittar på, vi har i svenskan en utveckling där så att säga, vi pratar mer och mer efter bokstaven. Det är därför vi har svårare att förstå danskar och en sån här som pratar mer talspråk. Vi pratar, det blir fler och fler som säger midsommar istället för midsommar. Det blir fler och fler som säger rödvin istället för rödvin, traditionella uttal. Och den grupp som leder den utvecklingen, om vi säger så, eller den förändringen, det är högpresterande, högutbildade, duktiga kvinnor i yngre medelåldern ungefär. Precis samma grupp som också har den högsta sjuknärvaron på jobbet. Så det är alltså en grupp kvinnor som känner sig oerhört pressad att ta alla till bud stående medel, att uttala så många konsonanter som möjligt, att aldrig missa en dag på jobbet och så vidare. Och som naturligtvis hamnar i den här typen av fällor. Så här har vi ett kulturellt problem i att kvinnan inte ser sig själv som tillräcklig. Hon mäter sig med några verktyg som är på något sätt felaktiga eller dumma. Och vad skulle jag innan lite hastigt här, vad skulle du vilja föreslå som råder bot på detta? Jag tror att vi bara måste gå djupare och kvinnor får forma om sig för att fungera i den manliga världen. Det handlar väldigt mycket om att kvinnor ska ta plats och vara mer starka och högljudda och visa och allt det här saker. Det handlar mycket, mycket mindre om att män ska få tillgång till sin känslighet och våga visa svaghet och såna här saker. Liksom. Det är otroligt centrala saker som vi naturligtvis kommer att behöva gå mycket, mycket djupare och på lite bättre. Så klok du är, Fredrik. Ja. Tack. Oerhört klok. Va? Du får komma och föreläsa om detta tycker jag. Det är nästa gång. Det blir ämnet. Ja, har du en bok på gång kanske i ämnet? Alltså nu håller jag på att skriva en bok om svensk mentalitet. Men det är ju i den, med arbetsnamnet Den omänskliga faktorn. Och det är ju, handlar ju väldigt mycket om det. Att Sverige är det land i världen där vi tror så att säga mest på rationalitet och förändring och modernitet och mätbarhet och såna här saker. Vi har ganska lite förståelse för det här med att den typen av komplexitet som finns i människans känsloliv och allt det här som är oförutsägbart. Och vi är då också det enda land i världen som använder det här uttrycket, den mänskliga faktorn, som någonting negativt som ställer till olyckor. Det gör man inte i andra språk och det berättar en hel del om oss. Det är väl en positiv faktor? Det är något jättepositivt. Det är den som är hela grunden till att vi har mänskliga rättigheter egentligen. Men du hör ju ofta hur man säger att nu har det ett haveri eller en olycka eller någonting. Och det berodde på den mänskliga faktorn. Då berodde på att någon jävel har varit mänsklig när vi hade räknat med att de inte skulle vara det. Ja, men det är ju sant förstås. Ja. Ja, men du, det var häftigt. Nu vilar du en liten stund. Så ska vi se om vi har med oss Viveka Sten. Får jag bara fylla in en snabb sak? Ja. Förlåt. Ja, oh ja. Jag är så fräck. Ja, gör det Hedvig. Jag har en liten invändning mot det här uppdelningen känslor kontra rationalitet.
Ungefär som att rationalitet är bara rationell medan känslor inte är rationella. Men känslor finns av en anledning och det är för att hjälpa oss att överleva. Så ja, känslor är rationella. Absolut. Jag vill bara fälla in det. Nu får du ändra om hela föreläsningen. Nej, ja, nej då. Det, jag håller med dig fullständigt i det. Jag gjorde en liten förenkling här. Ja, jag fattar. Jag bra. Vi är överens. Tack, och jag är ense. Hur är det med Viveka? Styrs du av känslor eller av det rationella? Det är en bra fråga. Jag trodde väl att jag var den känslomässiga hemma och min man var den rationella. Men om du frågar min dotter, Camilla Sten, så skulle hon säga att i vår familj så är mamma den rationella och pappa den känslomässiga. Så att ur barns mun. Hej, vad roligt att ha dig med. Jag vet att du är på spännande äventyr just nu. Berätta. Men jag är på en yoga- och vandringsresa. Så att jag släppte ju min nya bok Dalskuggan i fredags och har suttit i Sandhamn faktiskt och skrivit hela sommaren och jobbat väldigt, väldigt mycket och verkligen slitit med den. Så när alla andra gick med glass i händerna och solen sken och allt var fantastiskt, då satt jag inne och skrev i matbordet och i mitt huvud så var det iskallt och minus 20 och snöstorm och folk som höll på att frysa ihjäl. Så att, och då måste vi ju förklara, förlåt att jag avbryter dig, vi måste förklara att det var ju så att du bytte din scen så att säga där allting utspelas från Sandhamn till en annan plats där det är kallt, inte året runt förstås, men i alla fall kallare än i Sandhamn på vintern. Var är det någonstans då? Naturligtvis. Jag har ju börjat en ny serie som heter Åremorden. Och den utspelar sig alltså i Åre i Jämtland. Och första boken i Åre-serien kom för precis ett år sedan, oktober 2020. Och nu i fredags då kom andra boken Dalskuggan. Och upprinnelsen till att jag då bytte skärgård mot fjäll var att jag var uppe i Åre när covid bröt ut. Vi har ett hus där uppe och är där väldigt mycket. Och plötsligt så ställdes ju allt in för mig. Kanske inte på fredsnivå, men väldigt, väldigt mycket ställdes in. Jag skulle gjort massa utlandsresor och utlandspromotion. Så jag satt där och hade en tom agenda men apokalyptisk stämning i världen. Och sen åkte vi ner och skulle åka skidor den morgon. Och när vi kom till liften så var det 5 minuter innan den skulle öppna. Så då stod vi bakom spärren och de här liftstolarna gick runt framför ögonen. De går ett varv innan man får sätta igång liften. Och då började den här lilla deckarhjärnan gå igång. Så jag såg framför mig de där stolarna som sakta gled emot mig. Och så tänkte jag så här, tänk om det låg ett lik på en av de här stolarna. Med iskristaller på huden och vaxblek ansikte och läppar som smalnat av kylan. Och sen gick jag hem, eller jag skidade hem ska jag då säga. Och så började jag skriva på Offermakaren och jag blev så otroligt inspirerad. Det är så vacker miljö där uppe och det är så spännande att tänka sig vad som händer om ett fruktansvärt mord inträffar mitt i den här lite idyllen eller skidparadiset. Så jag skrev och sen när jag då kom ner till Stockholm till Valborg, då skulle vi ha ett marknadsmöte med mitt förlag och så skulle jag börja prata om nya Sandhamnsboken. Och då var jag ju tvungen att säga surprise, det finns ett helt nytt manus. Och det fanns det. Så att nu får vi pausa Nora och Thomas som ju är goda vänner till mig. Jag har hängt med Nora och Thomas om orden i Sandhamn sedan 2005. Så det är rätt länge. Oj, lång tid. Och nu får vi istället träffa poliserna Hanna och Daniel. Mm. Och Hanna tar sig upp till Åre för att hon får på en och samma dag sparken av sin chef. Hon jobbar på enheten för våld i nära relationer i Stockholm. Och så blir hon dumpad av sin kille. Så hon flyr upp till sin systers hus i Åre och slickar såren. Och där jobbar polisen Daniel som har en 3 månaders bebis, en sambo, lite skakigt förhållande.
Och de dras in i det här första fallet då, som utspelar sig, offermakaren. Mm. Och när då Dalskuggan börjar, då träffar vi Daniel och Hanna igen. Och nu är det sportlov. Första boken var jul och andra boken är sportlov. Och det är första lördagen i sportlovet. Eller vecka 9 har jag tillåtit mig att ta då. Eftersom jag, jag ber om ursäkt. Jag vet att det är sportlov även vecka 8 och 10 och så vidare. Men en mamma kommer körande tidigt på morgonen på Tångböllevägen. Hon måste stanna bilen för lilla Hugo som sitter i baksätet. Han ska på slalomträning. Han behöver kissa. Så hon stannar bilen. Han går ut och när han kommer tillbaka så är han alldeles upphetsad. Ögonen är uppspärrade och det brinner röda fläckar på kinderna. Och så pekar han sig. Mamma, mamma, det ligger en farbror i snön och han har gjort illa sig. Det är blod överallt. Och då visar det sig att den här mannen som ligger i snön, han är brutalt ihjälslagen. Han är verkligen alltså brutalt misshandlad. Du får inte avslöja allting nu här. Nej, det här var lite. Det här var lite. Men han är en lokal skyhjälte, en traktens son som har tagit en medalj i OS. Och när hans död är helt obegriplig egentligen. Hanna och Daniel försöker börja lista ut vad som har hänt. Och samtidigt så får vi följa den unga Rebecka som växer upp i en av byarna nära norska gränsen. Och Rebecka tillhör en frikyrklig församling som nästan är sektliknande, som heter Livets ljus. Och det visar sig rätt snabbt att fast Rebecka är så, hon är så uppfylld av Jesu kärlek, det enda hon vill är att sprida Guds kärlek på jorden. Men Rebeckas frihet blir allt mer kringskuren och till slut börjar även Rebecka frukta för sitt liv. Oj, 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 oj. Det här, det är oerhört spännande. Nu kan vi nästan inte sova i natt. Ska det här sluta? Ja, och idén till Dalskuggan heter den. Och det är ju ett litet lek med ord för att egentligen så finns det ju inte. Dalar ger ju inte ifrån sig någon skugga. Berg ger ifrån sig skugga. Mm. Men man förstår sen rätt snabbt i boken varför den heter Dalskuggan. Och jag var ute och körde i vintras när vi var där då. Och skulle reka lite grann. Och då var vi ute, jag och min man. Och så kom vi till något som heter Storvallens fjällkapell. Och det är egentligen rätt fint som kapell. Det är säkert jättefint och gifta sig där. Men när vi körde dit så var det väldigt, alltså den mörk himmel, stora mörka moln som ruvade verkligen bakom det här kapellet. Och när jag såg den här mörka byggnaden torna upp sig mot den här stormiga himlen så blev jag så fascinerad. Så började jag tänka så här, men vad händer om du växer upp i en liten by långt ute på landsbygden, du ingår i en kristen gemenskap, man predikar Guds kärlek och man ska verkligen, man har en stark gemenskap. Vad händer om man börjar tvivla på den här gemenskapen? Vad händer om man blir utspottad ur den här gemenskapen? Vart tar en människa vägen då? Och det där är ju såna här frågor som man som författare går igång på lite grann. Mm. Jag blev väldigt intresserad av. Och då började den här historien om Rebecka ta form. Att så ensam man måste vara som ung kvinna i en församling. När man kanske också ersätter. Eller man pratar om Guds kärlek. Men egentligen handlar det väldigt ofta i sektliknande miljöer. Om ett patriarkaliskt förtryck egentligen. Alltså man använder Guds namn som ursäkt, men det blir egentligen väldigt skeva maktbalanser. Mm. Och då blir ju frågan som jag ställer i Dalskuggan någonstans den ultimata frågan, hur långt får man gå för att rättfärdiga sina handlingar i Guds namn? Det är en oerhört intressant fråga. Ja, och jag tror verkligen som författare att vi har ju lite grann privilegiet att kunna ställa sådana här frågor och kunna du vet, vända och vrida på det här. Och jag tyckte det var jättespännande. Sen får man kontakt. Men det här är nummer två
Och vad händer du eftersom du talar, jag tänkte så här, jullov, sportlov, du tänker dig en serie förstås, precis som i Sandhamnsmorden. Ja, precis. Mm. Och det är helt riktigt. Första var jullov, andra sportlov. Så tada, trean kommer då utspela sig på påsklovet, har jag tänkt. Men det är ju de tre huvudpunkterna under skidsäsongen. Mm. Just det. Så jag, min plan är, jag har nu anteckningar för tredje boken om Hanna och Daniel. Så när jag har yogat klart och vandrat klart, då ska jag sätta mig ner och formulera. Då blir det skriva. Ja, då ska anteckningarna bli en storyline och sen ska storylinen bli en ny bok. Och den ska komma i oktober 2022. Så nu blir det tre år på raken helt enkelt. Fascinerande. Ja, vi möts i Åre får vi säga. Ja, och sen blir det naturligtvis frågan, jag vet ju att det är jättemånga som frågar, men vad händer med Sandhamn då? Mm. Och vart ska det ta vägen? Är det slut nu med Sandhamn? Och då kan jag ju säga så här att jag har inte på något sätt tröttnat på Nora och Thomas, inte alls, utan som sagt, jag har ju hängt med dem jättelänge, men det är som gamla och nya kompisar, att det har varit jätteroligt med Nora och Thomas och jag älskar att vara med Nora och Thomas. Men just nu är det väldigt roligt att hänga med Hanna och Daniel. Och samtidigt kanske jag kan då uppmuntra de som verkligen längtar efter Nora och Thomas och berätta att i somras så spelade vi in fyra nya filmer i Morden i Sandhamn. Alltså tv-serien. Mm. Och då fick jag, varje film blir två avsnitt. Så att det här blir den så kallade säsong 8, vilket är helt otroligt, säsong 8 av Morden i Sandhamn. Och då fick jag faktiskt vara statist. Och då kan jag också säga att alla ni som, ibland kanske folk tänker, gud vad glamoröst att vara med i tv eller vara med i tv och allting. Men då skulle jag vara gäst på dop. Och då skulle vi spela in det på morgonen för att vara säkra på att få lite sol. Och det skulle spelas in utomhus på en klippa. Och då gör man det gärna tidigt för att det ska vara massa folk som går förbi och pratar och stör ljudet och så. Mm-hmm. Så resultatet var att 6:30 så skulle man vara sminkad. Och 6:30 började vi spela in. Och jag hade någon liten tunn sommarklänning och skulle vara fin dopgäst. Och det hällde ner. Alltså på riktigt, det öste ner. Det vräkte ner. Så om ni tittar på det här nästa sommar eller höst så kan ni se, då står jag i en liten gul klänning och försöker se somrig ut och försöker le. Och vi vet att du fryser och huttrar. Jag var så kall. Det var 12 grader. Ja. Och på film så tar de ju bort. Ja, nej, men livet som statist, det är tufft kan jag säga. Ja då. Oh ja, jag kan berätta en hel del om det när jag har varit statist, men det ska jag göra ett annat program. Eller tack så länge, Viveka. Vi ska följa dina spännande äventyr i Åre framöver, det lovar vi. Och då går vi tillbaka till kvartetten. Och jag tänker att Anette, har vi, eller ni andra ser ju också, om det är några frågor i vår chatt som vi ska lyfta upp ifrån publiken. Ja, men vi har en rak fråga till Fredrik. Stämmer det att norrlänningar har svårare att förstå skånska än tvärtom, apropå rikssvenska eller inte i public service? Jag kan inte göra, det måste jag göra en vetenskaplig undersökning, men jag ska säga att det stämmer. Jag har inte frågat alla norrlänningar och så vidare. Men generellt så brukar ju skånska av en mer traditionell typ räknas till de dialekter som kan. Det beror alldeles på vilken norrländska så att säga. Jag tror där verkligen att de flesta förstår de flesta sorters av skånska mycket bättre än man förstår pitmål eller överkalixmål eller någon sån där riktigt svår norrländska. Men skånska är ju historiskt sett en dansk dialekt som har blivit tvångsförsvenskad. Den har ganska mycket emot sig, men vi kan också konstatera att tyvärr många skåningar ger upp den och inte pratar skånska längre, utan bara en liten sån här P1 aktiv satsmelodi, men i övrigt så tar de bort mycket. Då är de ju fullt begripliga även för den mest inbitna norrlänning. Men det kan nog ligga en del, det kan nog ligga lite sanning i det här. Okej. Jag undrar, bohuslänska, Kristina, hur låter det?
Ja, nej, jag passar på den. Du passar på den. Ja, det har pratat ju lite så här, va? Ja, men de har Una. Vad heter den? Una. Och det senaste på minuten så imiterar David Batra bohuslänska, tror jag. Ja, då går det jag inte lyssnade bara på det idag. Mm. Man har inte. Han bara drar ihop den. Okay, ja, men det var precis det är bara som ett enda surr. Det var precis så. Jag kan inte påstå att det låter det så, tycker du, Kristina? Nej, alltså den är väldigt charmig. Sen är det ju, jag tror många dialekter tvättas med generationer. Alltså pratar du med någon som bott väldigt länge och inte någon annanstans i bussen, så kan det låta väldigt mycket som... Men vad är din dialekt då? Var kommer du ifrån då? Jag är från Kristianstad i Skåne. Ja, Kristianstad i Skåne. Ja, ja. Vi tyckte väl det, just det. Och hur är det då med dig, Hedvig? Är du stockholmska? Jag är född på Södermalm, på Knivsöder, men jag är uppvuxen i Sollentuna, så jag har klassisk Sollentuna-dialekt med många felsägningar. Nej, jag skojar. Nej, jag skojar. Jag fånar mig bara. Okay, okay. Men jag vet en gång, jag bodde i Uppsala i 5 år, och jag vet någon gång när någon stannade mig på vägen och frågade efter vägen någonstans. Någon, ja, ni förstår. Ja. Och då sa jag, jag vet faktiskt inte, jag är inte härifrån. Så jag tänkte säga, jag är inte härifrån. Ja, men det känns verkligen som stockholmska. Ja, det är sant. Och Vivica då, vad är din bakgrund? Har du någon dialekt i byrålådan? Nej, men nej. Alltså, min familj, vi är såna här urstockholmare från 1800-talet. Så har, så att jag men hur, är... hur snackar man i Åre då? Alltså, jag skulle verkligen, verkligen... Jämtska. Pratade jag. Fredrik, hur låter jämtska? Ja, det kan låta väldigt mycket olika. Jag är inte så bra på att härma det. Jämtska vill ju ofta karakterisera sig som ett eget språk. Mm. Då är det ganska avancerad grammatik med datiböjningar och sånt där. Så jag kan nog känna igen det och sådär, men det är en större utvikning. Vi ska inte ge oss in på det, nej. Nej, och jag är ju en blandning, vilket är lite roligt apropå dialekter, för jag födde i Västergötland, men sen var det Dalarna, fast det var södra Dalarna, så då är man ju rumpkulla som det heter, och sen så blev det Medelpad och då blev det ju norrländska, och tills jag var 14, nästan 15, då flyttade vi till Näsby Park. Så det är ju en väldig blandning, men folk brukar säga, framförallt när jag är lite trött så där, att ja, men du är ju från Norrland. Så det brukar de kunna höra där. Jag vet inte om ni har hört det, men Fredrik kanske har hört det. Jag får lyssna lite nogare. Jag hör mest Näsby Park, men ja, visst. Jag sa. Jag har inte träffat dig så många gånger när du är trött. Du har varit alldeles så pigg. Ja, det har du rätt. Ja, det har du rätt. Som På spåret till exempel, ja. Där var jag pigg, ja. Energiknippe. Ja, verkligen. Ja, kära vänner, är det någonting nu, slutord här som ni vill tillägga? Kristina, du kom på att du missade någonting där om och kring din serie. Kom jag på det? Med August. Nej, det har jag nog inte kommit på. Det är hopplöst med läckar. Det är som att inte berätta allt och så vill man inte berätta för lite. Nej. Och sen vill man ju förmedla hur kul man haft själv. Ja. Jag tror det smittar. Det var det jag ville ha sagt. Ja. Men den finns i början på november. Var det den så? Finns i början på november. Och det kan jag tillägga, utom att det lät lite så här som att August Sjöbord brinner ner och så den 500 sidor lång bok. Det är bara startskottet. Det försvinner förstås någon också som sedan hittas under dramatiska omständigheter. Och då är vi igång med det som liksom är det mest spännande, tycker jag. Ja. Och vad heter nu platsen så alla kan bege sig till Hovenäset, ditt paradis? Ska alla ge Hovenäs, ja. Om vi kommer, bjuder du på kaffe då? Om jag är där samtidigt, absolut. Jag kan ta mig dit. Jag är där så gärna. Ja, det låter kul. Okej. Ja, och vad det gäller erbjudanden, eller vad ska vi säga, inte erbjudanden, men i alla fall en liten genväg till att skaffa alla dessa böcker som man förstås vill ha och ta del av och läsa och njuta av. Så kommer det ett erbjudande, får vi ju säga då, ifrån oss till er tittare och lyssnare alldeles strax. Har du något slutord, Hedvig, innan vi lägger på? En sak som jag faktiskt skulle vilja säga för att promota boken lite här. Det är att den är inte bara för människor som är utmattade eller kanske är nära att bli utmattade. Jag har en väldigt trevlig granne på landet som är en herre i
snart 70-årsåldern som inte är utmattad. Men han överraskade mig i somras och berättade att han läst min bok 2 gånger och han tyckte den var så bra. Och det tycker jag var, jag blev väldigt glad av det. Han är en manlig professor som tyckte att den var rolig och intressant. Så men du sa ju det om att det finns verktyg där hur man tränar sitt minne. Och vem vill inte träna sitt minne? I alla fall jag och många med mig vet jag. Man glömmer ju ständigt saker. Det är för mycket att hålla ordning på. Eller vad säger du, Viveka? Ja. Mycket att hålla reda på. Ja, absolut. Jag glömde, vet du vad jag glömde? Jag glömde ju visa min bok. Det var klantigt. Så jag tänkte, får jag visa upp den på mobilen då? För jag glömde ju Henrik att ta med boken. Men jag kanske kan få visa den så här i alla fall. Så får man åtminstone se, det är lite spegeln. Då ser man åtminstone hur den ser ut. Så att där var mitt dåliga minne, Henrik. Jag glömde till och med att ta med mig. Du ser, så du är inte ensam. Du är för avslappnad med yogan och vandringen. Du har slappnat av för mycket. Jag är bara så här just nu. Ah, precis. Vad är en bok? Nej, jag skojar. Och slutord från Fredrik då? Ja, jag tackar för ikväll. Vi har inte berört, lite kort bara, vi har inte berört alla dina böcker. Det är ju många böcker som har varit, det var en jag var så nyfiken på som det stod att den inte hade haft någon framgång. Och den handlar om 80-årskrisen eller? Ja, det är en novell som jag har skrivit, en som heter En 80-årskris. Ja. Ja. Och varför det stod någonting om att den uppmärksammades inte så mycket. Och nej, det vet inte jag vad det är. Nej, det kan inte jag avgöra. Det kan du inte avgöra. När man uppträder och det inte kommer så mycket folk så man kan inte skälla ut dem som är där. Nej. Nej, men jag tänkte det att det kanske var något obekvämt. Jag skrev två novellsamlingar och den första slog en massa såna här säljrekord och då tror jag att det var väldigt höga förväntningar på den andra och den var inte lika liksom mycket sex och så i den, utan det var lite kanske en aning seriösare ton i den och lite sånt där som jag tycker är intressant. 80-årskrisen handlar om en kvinna som har en 80-årskris som man kan ha i den åldern när man börjar tappa bort alla sina glasögon och hon får hon har var tionde år gått på sån här, vad heter det, jubileum för socialpedagogiska, de som gick ut socialpedagogiska seminariet någon gång på 50-talet. Och sen så ska de ses vart femte år för att folk har börjat dö av så mycket och det blir så deprimerande. Och det utlöser en 80-årskris hos henne, men hennes barnbarn hjälper henne och coachar henne med det. Okej. Mm. Ja. Men alla åldrar har sin charm, får vi väl verkligen säga. Verkligen. Och det finns hopp för att hjärnan är inte statisk. Det bildas nya hjärnceller. Mm. Det tycker jag är spännande. Eller vad säger Hedvig? Ja, det är underbart. Ja. Då, kära vänner, så får jag tacka er. För jag tycker det har varit ett härligt, omväxlande förstås, program. Med många ingredienser och många bottnar. Och så kittlande och roligt. Så tack för er medverkan. Tusen tack. Och vi vill också berätta att vi fortsätter ju i 1,6 och 2,6 med den här typen av program. Och alla har ju möjlighet att vara med. Och är man inte medlem så passa på att bli medlem. För det gör att det blir lite lättare och lite billigare också att vara med i framtiden. För att det här är ju för tillfället som en medlemsförmån att delta i de här underbara programmen vi har. Det är ju vetenskapliga program också framöver. Vi kommer att prata om, vi ska ha en politisk hearing om benskörhet. Och det beror ju på att varannan äldre kvinna, var fjärde äldre man drabbas av benskörhet eller osteoporos som det heter. Och tyvärr så är det väldigt få som får mäta sin bentäthet, vilket innebär att man får sin fraktur, man trillar och får en fraktur och sen trillar man snabbt därefter och får en ny fraktur och så vidare. Och det är dyrt och det är mycket lidande och det finns hjälp att få. Sen har vi en mängd andra roliga program också framöver, fler författarträffar och så småningom julkonserter och Woman in Red som är en satsning på kvinnohjärtat. Och det ska vi berätta mer om snart. Så följ oss gärna i sociala medier. Tack för ikväll. Väl möts snart igen. Hej då. Tack snälla.
Hej då. Hej, hej. Hej.